I januari 2017 mördades en ung man boende i Stockholmsförorten Hallonbergen. Mordet var svårt att utreda. Det handlar om ett brott i en miljö där de grovt kriminella bestämmer. vem som får säga vad. säga Det allra viktigaste vittnet som vågade prata med polisen om man hade sett. Det ledde till att både det här vittnet och hans fru mördades. I boken Gola vittna dö, tystnad och trauma i Hallonbergen går med det här fallet och ställer ett antal angelägna frågor om vad som hände och varför. Välkommen, hit, Ann. Tack. Du, det här handlar ju om ett trippelmord. Får man säga. Mm. Hur kom det sig att du blev så intresserad av just det här fallet? och gick till djupet med det? Alltså, redan från början så märkte jag det. här. Jag, jobbade i en... jag stod i direktsändning i radio när den första mannen mördades. Och det var ju tyvärr jättemånga unga män som mördades under den här perioden. Men, han blev ju skottskadad och sen jagad längs E4. Och... Oerhört spektakulärt. var det ju. <hör> ja, men Nästan filmiskt. Och det var ganska tydligt att Personerna som hade skottskadat honom ville avsluta jobbet. Och Sen blev han mer eller mindre avrättad. Mm. Ehm, och... Han var ju på väg till sjukhuset. Ja, ja. Ehm, precis. Med sina kompisar. Som då flydde för livet när den här... skytten ehm... ja, han är dem. Och jag tänkte bara säga jättekort att det finns ju två sms i det här skedet av berättelsen som är väldigt viktiga när det kommer till tystnadskulturen. Mm. Och det är ju att en av offrets vänner får två sms i rask följd. och så står det stäng munnen, berätta annat. Mm. Så Han får ju order på en gång att han, är, att han ska vara tyst. Han ska inte gola. Han ska vara tyst. Mm. Annars vet man vad som händer. Om vi ut lite vad som händer då. Den, den här killen som då mördades mm. Han har blivit skjuten i ett garage Flyr iväg då till sjukhuset. Och När han flyr från det här garaget så är det ju någon som ser honom. Precis, Det är ju en eh, tvåbarnspappa som bor snett mitt emot den här unga mannen på en ganska liten innergård i Hallonbergen där alla känner alla. Mm. Och Han ser då gärningsmännen springa ut från det här garaget. Vittnet har hört skottlossning och han möter då den drivande gärningsmannens blick. De känner varandra, precis som alla gör i Hallonbergen. Sen sker det här då med biljakten till Karolinska och den här tvåbarnspappan går ner i garaget och eh, plockar upp en hylsa som ligger kvar. Mm. Och det slutar med att han eh, ger den här hylsan till två poliser. Men han vill absolut inte förhöras liksom on record. Mm. För det som händer är ju händer att Om en utredning går till åtal då blir alla vittnens namn offentliga. Så Han vågade inte. Han sa rakt ut att han var jätterädd för det här gänget och den här speciellt den drivande 21-åringen. Och sen Sex veckor senare så blir han knivmördad på öppen gata. Tyvärr så var hans fru hemma av en slump, hon var sjukskriven och även hon blev dödad. Mm. Så det, två, eller ett, det viktigaste vittnet och hans fru blir mördade mm. för att det finns en rädsla för att de, här, de här grovt kriminella att, att de då ska vittna? förstås. Eh, ja, precis. Och sen, alltså, den riktiga världen är ju alltid mer komplex än en däcker, om säger Så, mm. så att Det finns ju massa andra liksom, beröringspunkter mellan vittnet och, och gärningsmannen. Eh, men jag stod återigen i en radiostudio när det framkom att Tvåbarnsfappan var ett vittne och mina kollegor kommer ihåg det fortfarande. Det var ju alltså nästan tre år sedan. Att jag vände mig om och sa, jag ba, allvarligt talat, bor vi på Sicilien. Mm. För att det anses ju vara liksom det första vittnesmordet som vi i alla fall vet om i, i Sverige. Mm. Då, om vi går in där på, på det här med vittnesmord. Nu var det ändå så att den här personen, det här vittnet, hade ju pratat med polisen. Mm. Kunde polisen agerat på något annorlunda sätt? Det här är ju väldigt komplext, för de här två poliserna som han tog kontakt med var faktiskt inte inblandade i själva utredningen av det första mordet. Och Det slutade med att de utreddes för tjänstefel, de frikändes från misstankar. De är väldigt tydliga med att de inte riktigt förstod vad eh, tvåbarnspappan pratade om. Han var väldigt, pratade fort, eh, var väldigt uppjagad. De misstänkte att han kanske var narkotikapåverkad. Eh, och han, Liksom nästan slänger hylsan till dem i slutet av deras möte. Han säger också att han hittade i ett garage. Och Det mm. tog väldigt lång tid för polisen att förstå att den unga mannen då som hade mördats... Um, de trodde ju att den enda brottsplatsen var den här avfarten till Karolinska sjukhuset. Mm. Så De fattade inte riktigt i början att det var att han skottskadades i mm. jag garage. Det kan man också ha synpunkter på men när man har läst tillräckligt mycket vittnesförhör med vittnen precis efter en händelse. De är ju så traumatiserade att de kan ju liksom inte ordna sina tankar. Det blir ju bara, du vet de bara liksom säger allt i oordning. Så jag kan förstå att de inte riktigt förstod. Vad, vad borde man ha gjort då? För att man vet ju då att i den här miljön som de här människorna rör sig i så är det väldigt, väldigt farligt. Precis som du sa inledningsvis att vittna, att gola, att prata med polisen. Hur borde det vara då om nu folk ska våga säga saker till polisen? Man kan väl säga så här att När det gäller förslagen från, från rättspolitiska talespersoner så tycker jag att ganska mycket är bra. Jag tycker att det kommer alldeles för sent. Mycket av den problematiken visste vi om för tio år sedan. Um, jag skrev ju en bok om Södertälje-maffian ett par år sedan. Mm, då var det här du pratade med mig om det. Ja, men precis. Ja. Um, så jag tycker att det kommer väldigt sent. Och sen finns det ju förslag om anonyma vittnen. Mm. Um, och om vi tar mannen i den här boken. Det skulle ju inte ha hjälpt om han var ett anonymt vittne för att han och gängledarens blickar möttes ju den kvällen. Så att gängledaren skulle ju kunna klura ut vem det var ändå. Så att när man pratar om anonyma så frågan är hur effektivt det är. Och sen måste ju tilltalade få försvara sig i rätten. Alltså man är ändå oskyldig tills motsatsen bevisas. Kronvittnen är tvärt emot. man förhandlar inte med rättvisa. Plus om man ska få ett kortare straff att man golar. Um, då kan man ju ändra, du vet, minnet kan ju ändras i ens fördel. Plus, det här är också grejer med politiker, alltså man ligger alltid steget efteråt. För de här gängen är ju smarta, de, de anpassar sig. Och om man då, om jag får här visa till min favorit-TV-serie The Wire, mm. där har de ju ett system där en person blir syndabock. Alltså man har någon lojal person i ett gäng som är så här. Ja, om vi grips och det här så kommer jag ta på mig allt, och jag kanske sitter på livstid men ni ser till att min familj har en inkomst i resten av deras liv. Mm. Så att man måste alltid tänka Om jag gör den här reformen, vad händer då? Men när det gäller liksom spaning och, och polisens utredningar... De ska ju få, ska ju få så mycket verktyg mm. de kan få utan att vi av misstag går in i en polisstat. Jag vet att Du lägger ner verkligen din själ i de här böckerna. de här berättelserna. och förra, förra gången du var här då var det faktiskt så att du hotad mm. för det du skriver. Hur känns det? den här gången? <hör> Utan att förringa vad de har gjort... Det här var unga killar som sålde narkotika i Hallonbergen. Ehm, I Södertälje var det ju verkligen mm. grov organiserad brottslighet. De försvarar också en affärsmodell. Ehm, jag brukar ju kalla den här sortens killar för mysbyggsmaffia- ehm, Alltså man inte känner till om de håller på med så ser de bara ut som vilka andra tonåringar som springer omkring och är så här småballa liksom. mm. um, Jag upplevde aldrig att det fanns något hot. Um, sen ställde jag kanske inte privata frågor den här gången som jag gjorde sist som då orsakade problemet. Mm. Men det var ju inte för att jag liksom hade lärt mig att det var fel. Journalister ska ju alltid ställa frågor. Mm. Det var mest att jag i det här fallet tyckte att det var irrelevant. Ja, um. Tack så mycket för att du har skrivit mm. den här mycket fascinerande berättelsen. Måste jag säga. Tack för att du ville komma. Mm, tack.